8 dagar kvar till valet. Enligt DNs mätning Ipsos i torsdags så för första gången hade ni passerat 4%. Sen kom Expressens demoskopmätning. Det låg mitt på 2,5. Och igår kväll kom Sifos mätning och då hade ni sjunkit till 1,8% röster. Hur känns det att formkurvan går neråt? Nej, den går nog inte neråt. Jag tror inte det. Alltså det här, allt ligger ju inom felmarginalen. Så är det ju med alla de här faktiskt. Både det som går upp och det som går ner. Och det får man nog konstatera att det är ganska svårt och svajigt i opinionen just nu. Så att det är inte så lätt för de här instituten. Vi tar naturligtvis sikte på de som är högst. Vi tycker det är bra. Och det är bra inspiration. Och vi är ju rätt övertygade om att det kommer att se ut så i valet. Vi har ju en otrolig aktivism här som pågår och vi växer ju. Det är ju raketfart på medlemsutvecklingen. Vi har 20 000 medlemmar. Vi är större än Miljöpartiet, än Vänsterpartiet, än Folkpartiet, än Sverigedemokraterna och snart större än Kristdemokraterna. Så att vi har en otrolig aktivitet nu de här två sista veckorna och det kommer att synas i opinionssiffrorna och det kommer att synas i valresultatet framförallt. Ni presenterade ju en egen undersökning som ni låtit Sifo göra idag. Ja. Som visade att 60% av kvinnorna och 37% av männen faktiskt vill att FI ska bli ett riksdagsparti. Ja, och det är ju siffror. De mätningarna är ju gjorda på samma sätt. Så du ser att det är ju väldigt olika. Och det beror ska ibland ni få på de här, alla de som säger att de vill att vi ska ingå i regeringen till att eller i riksdagen åtminstone, att faktiskt rösta också? De får ju vara lite modiga och vi får ju använda nu den sista veckan till att gjuta mod i folket. Jag tycker inte det är så svårt för jag möter ju det hela tiden. Jag är ute på möten hela tiden. Jag står på torg och jag är på homepartyn. Och det är från morgon till kväll och överallt så finns det en väldigt stor entusiasm. Och det som många har förstått nu, det är ju att det enda sättet att isolera Sverigedemokraterna från inflytande i riksdagen, alltså beröva dem platsen som vågmästare, det är att rösta in Feministiskt initiativ. Inget annat sätt går det. Och ju närmare blocken det är, desto större inflytande får de annars som en vågmästare. Så här får man ju tre saker när man röstar på Feministiskt initiativ. Man får feminism inte bara 4 veckor innan valet utan 4 år efter valet. Man får ett regeringsskifte som är stabilt och man får ett sverigedemokratiskt parti som inte har någonting att säga till om i riksdagen och inte kan påverka någon. Lite som ett kinderägg alltså. Men du säger att nu ska ni applådera. Inte Sverigedemokraterna förstås som står där. Men jag vet ju att ni lägger all er kraft på att just bli vågmästare i riksdagen. Just för att kunna fortsätta att påverka politiken och problemformuleringen. Och det är det som har varit så bedrövligt under den här mandatperioden som har gått. Att om man kunde ha suttit där och vridit och vändit och fått väldigt många att tro att vi har problem när det kommer invandrare. När i själva verket problemet är hur vi ska förstärka asylrätten så människor kan komma hit utan att våga livet och bli begravda i Medelhavet. Och den här processen är nödvändig att vrida tillbaka nu så att vi får en problemformulering utifrån oss som vill respektera varje människas lika värde, utifrån oss som vill att Sverige ska vara ett öppet land som tar emot med varm famn människor som behöver oss. Vi är mycket fler och då måste vi också manifestera det i politiken och då måste vi beröva Sverigedemokraterna inflytande och det gör vi genom att få in oss. Bert Karlsson stod här hos mig häromdagen på valscenen och sa att han har verkligen ingenting emot invandrare men integrationspolitiken. Vad tycker du om integrationspolitiken som den ser ut nu? Ja, det finns ju problem här och där på en del håll är det ju rena solskenssagan. Jag bor i Simrishamns kommun och det är en kommun som tar emot naturligtvis. Och vi fick en hel grupp människor ifrån Syrien till en liten ort som heter Hammenhög. Och de inkvarterades på någonting som hade varit en form av motell, hotell eller vad. Det var lite halvsunkigt.
Det som hände där var att de som bor i det lilla samhället, de som har barn, de tog med sig sina barn och gick dit på en gång. För vi vet att barn har inte språkbarriärer. De bryr sig inte om det helt enkelt. Utan de börjar leka med varann. Och så kom ju föräldrarna och pratade med de andra föräldrarna. Och så gjorde man sig förstådd med händer och tår och fötter. Du vet hela, vi har ju mycket att kommunicera med. Vad är det som behövs här och så. Ur detta växte det fram en solidaritet som har imponerat på många. Det är Rotary, det är Lions, det är second hand affär. Det är sjuksköterskan från vårdcentralen, det är doktorn från sjukhuset, förstår du? Och allt detta växer fram underifrån av det väldigt enkla skälet att det har blivit mänskliga möten. Och det som händer med oss människor när vi möter en annan människa är att vi växer och vi delar med oss och det uppstår kärlek och vi växer. Och det är så vi ska möta människor. Vi har resurser, vi har överflöd. Och vi har framförallt den situationen att vi har levt utan krig på vårt landområde i 200 år. Hur ska du få alla att inse det här då? Genom att prata om det. Det finns inget annat sätt. Och genom att visa på det goda exemplets makt och genom att få problemformuleringen. Det vill säga problemet är inte att människor kommer hit. Problemet är att människor som har rätt att komma hit, som har rätt att stanna när de kommer hit, inte får komma hit med mindre att de vågar livet. Och flera av dem dör på vägen. Vi ska inte bara öppna våra hjärtan, vi ska öppna våra gränser, vi ska öppna våra beskickningar, våra konsulat och se till att människor kan söka asyl utan att de ska behöva dö i Medelhavet. Så ser vi det. Jag frågade dig hur du skulle få fler att rösta på FI, så sa du att du skulle gjuta mod i väljarna. Varför krävs det mod för att rösta på FI? För att det finns ju väldigt gamla idéer om att det här som rör kvinnors rättigheter till exempel är någonting som inte hör till politiken. Det är någon sidofråga, något särintresse. Vi har ju kvinnoförbund som kan ta hand om det där och vi har särskilda organisationer som jobbar med det där. Den där gamla patriarkala inställningen, tänkandet, har funnits väldigt länge i politiken. Och är ju en rest ifrån den tiden när rösträtten slog igenom men man ändå inte ville acceptera kvinnor som likvärdiga. Utan kvinnor skulle prata med varandra och med andra kvinnor i andra partier i särskilda rum. Kvinnoförbund. Och så är det fortfarande. Och att bryta med den här föreställningen och att adressera rättigheter som hör till den halva av befolkningen som heter kvinna, att adressera det som samhällsproblem när det inte fungerar istället för kvinnofrågor, det kräver ett visst mod. Det kräver modet att bryta mot traditionella roller och fördomar omkring vad det är att vara människa, nämligen idén om att vi skulle vara så olika som människor när vi har olika kön. Så det är ju inte så. Vi är mycket mer olika som individer än vad vi är olika som kön, det säger all modern forskning. Och då kan vi ju inte ha ett samhälle som går på de här gamla, unkna fördomarna. Men det krävs alltid ett visst mod för att bryta med normer. Men hur mycket skulle du ge då för att få en man som är lika stark som du vid din sida för att visa att FI är en politik som gynnar alla? Ja, men vi har mycket män i Feministiskt initiativ. Vi har ju män i toppen på den här riksdagslistan som vi har. Jag står över, sen kommer Sissela Norlin Blanco och sen så kommer Kenneth Hermele som är ekonom och sen kommer Victoria Cavese och sen kommer Lars Gårdfeldt som är präst. De är dessutom samtliga bärare av traditioner som inte alltid har funnits i Sverige. Och som inte alltid har accepterats. Det vill säga Sissela Norlin Blanco har sin bakgrund på en annan kontinent. Och det syns i hennes utseende. Victoria Cavese kommer ursprungligen ifrån Uganda, hennes familj. Kenneth Hermele är väl inte konstigare än att han är ekonom. Och det tycker ju en del är konstigt när det gäller feministinitiativ. För de tror inte vi kan räkna, men det kan vi. Men annars är ju han en vanlig representant för en vanlig vit medelålders man. Och Lars Gårdfeldt är ju präst och tillhör HBT-gruppen. Så att vi har ju väldigt mycket varierande kunskap och erfarenheter, livserfarenheter hos de personer som vi har på våra listor. Så att jag nöjer mig inte med en man, utan jag vill ju ha en hel grupp människor som uppvisar hela den komplexiteten som idag finns i vårt samhälle. Och som ställer till det för personer som inte stämmer överens med den här gängsenormen att det ska vara vitt och det ska vara man och det ska vara lite hetero och lite sådär.
Och det är ju det som är det unika med Feministiskt initiativ, att vi samlar erfarenheter, kunskaper, värderingar och medlemmar som är bärare av väldigt många olika identiteter. Det handlar både om klass och kön, etnicitet, sexualitet, funktionalitet, ålder. Allt detta finns, och därför har vi också kunskapen om att alla dessa frågor finns i en samtidighet i samhället. Ingen diskriminering kommer ensam. Ett samhälle som när kvinnohat bär också sexism, rasism, homofobi, transfobi och så vidare. Och det här finns hela tiden samtidigt med varandra, stärker, göder och föder varandra. Och det är den här kunskapen, den finns inte i politiken idag, den måste in. Så om ni kommer med i riksdagen och i regering... När vi kommer in i riksdagen, Under den kommande mandatperioden, vad kommer vi i praktiken då få se för skillnad här i Sverige? Alla kommer att behöva läsa på om de här frågorna. Det kommer ske samma utveckling på det området som heter jämställdhet, frihet från diskriminering, alltså stärka mänskliga rättigheter. Samma utveckling som när Miljöpartiet, som kommer efter här tror jag, kom in i riksdagen. Då fick alla läsa på om miljöfrågorna. Alla partier som då var inne stod och sa att det där kan vi, det där vet vi, och i den mån, det är inte politik de håller på med, det är sådana här miljömuppar, låt dem vara i skogen, sa man. Och så. Sen när Miljöpartiet kom in med den dimension som vi kan kalla för hållbarhet, så fick ju alla läsa på. Och det fanns ju miljökunniga i flera partier som hade varit instängda inom garderob, ligg lågt, nu ska vi bygga kärnkraft här och så. De fick ju nu komma ut och börja utbilda sina partigrupper. Kunskapsnivån höjdes överlag. Jordbruksutskottet blev miljöutskott, jordbruksdepartementet, miljödepartementet och jordbruksministern, miljöminister. Det blev ett helt annan förståelse av att vi kan inte leva våra liv som om vi hade 5 jordklot när vi bara har 1. Vi kan inte utropa oss till herrar över jorden, för vi är en del av. Och den kunskapen ligger nu gjuten som en del av politiken. Gått från att vara ett särintresse och någon form av fritidssysselsättning för miljömuppar till att bli en självklar del i politiken. Nu gör vi samma vidgning av vad politiken ska innefatta genom att föra in den dimension som handlar om jämställdhet, frihet från alla former av diskriminering. Och alla kommer att läsa på, och alla feminister som finns i partierna, en del fler på en del håll och färre på andra, de kommer att få komma ut ur sina förbund, sina kvinnoförbund. De kommer att få utbilda sina partigrupper. Vi kommer att tillsammans kunna ställa krav på att det ska kunna gå att prata om de här frågorna i politiken. Att vi ska ha ett jämställdhetsutskott, att vi ska ha en jämställdhetsminister som inte har 18 andra politiska portföljer, att vi ska ha ett departement som kan hålla ihop frågorna och som kan driva dem, att vi ska ha en myndighet ute i samhället som ser till att det blir verklighet av de beslut som fattas. Inget av detta finns. Hela tiden är det där, sådär. Vilket är det första beslutet du skulle vilja fattades? Det här som jag pratade om nu är det som vi måste göra absolut omedelbart för att vi ska få infrastruktur för att överhuvudtaget kunna ha hand om frågorna. Nu ligger de och skvalpar på olika departement och ingen minister har ansvar och alla skyller på alla, och det blir absolut ingenting gjort. Vi har ju jämställdhetspolitiska mål i riksdagen som alla partier har ställt sig bakom, utom Sverigedemokraterna. Och de är väldigt konkreta. Vi ska ha lika mycket makt, oavsett om vi är kvinnor eller män. Det ska synas i representationen. Det ska synas i att vi har rättvisa löner och pensioner. Vi ska dela lika på föräldraskapet. Vi ska utplåna mäns våld mot kvinnor. Detta står alla partier bakom. Det är inte gjort. För att man har tänkt att det får någon annan göra. Hur nu ska lönebilden mellan män och kvinnor utjämnas? Den ska ju väl 15% eller något sånt där, va? Ja, kvinnor har 86% av mäns löner, procent. Och för 20 år sedan var det 84. Du ser, det går ju framåt med stormsteg. 2 procentenheter på 20 år. Statistiska centralbyrån har räknat ut att fortsätter vi på det här viset så får vi rättvisa löner år 2138. Så lever inte vi. Nej, ingen som står här. Vi är döda och begravna allihopa. Vi kan inte vara på och vänta. Vi har sagt att det som är politikens förlängda arm in i lönebildningen, det heter Medlingsinstitutet. De ska få i uppdrag att medla för jämställda löner. Då behöver de reformera, modernisera den svenska modellen. För den är förankrad i en idé om att det är industrin som ska vara löneledande. Och det värnar naturligtvis både industrins fack och arbetsgivare. Det betyder att när de har träffat sitt avtal så får ingen träffa avtal som går över. Och då betyder det att kvinnor kan aldrig komma i kapp.
Och det här ska då det här institutet också, Medlingsinstitutet, se till. Och då säger vi att då ska de ha nya uppdrag så att de går in och moderniserar så att kvinnor måste ha mer. Det gäller ju skillnaden mellan vården och verkstad, mellan ICA och IT, mellan socionomen och ekonomen. Så det är i alla led. Och då får helt enkelt pappa Metall sitta ner och vänta lite medan mamma Kommunal kommer ikapp. Men för de som ännu inte jobbar, eller som har slutat jobba, som är pensionärer, ja, men som kanske har gått i den där typiska kvinnofällan, ja, varit hemma med barn, ja, sen kanske jobbat inom ett typiskt kvinnoyrke som vården, mm, trötta och förslitna i kroppar, mm, och har en pension på under 10 000 kronor. Mm. Hur ska ni komma till bukt med det då? Ja, vi måste för det första varna för att den här situationen kommer att bli ännu värre. För nu har vi ett pensionssystem som har kokats ihop av de borgerliga partierna och Socialdemokraterna. Som innebär att det är livslön som ska vara beräkningsgrunder. Och det kommer permanenta varje könsbaserad orättvisa i lönebildningen och på arbetsmarknaden. Och det gör att många kvinnor inte kommer få mer pension än mellan 60-65% av mäns pension. Och det gör att många kvinnor redan idag går ut i det man kallar för garantipension. Vilket gör ett netto på kanske 6,5-7 000. För att man har varit just en sån kvinna som du säger. Jag kanske har varit socialarbetare. Jag kanske hade 2 barn. Jag tog ut det mesta av föräldraledigheten. Jag blev ensamstående mamma. Jag gick ner till 80% för att klara det. Betalade en nödvändig arbetstidsförkortning ur egen ficka. Jag kanske gick ner lite på deltid i slutet av min karriär. För min mamma blev dement och hemtjänsten räckte inte till. Efter 40 år i välfärden, jag har burit välfärden på mina axlar under mina armar, så går jag ut i en pension som heter garantipension, fattigpension, som ger mig ett netto på 6,5 eller 7 000. Och jag har en hyra på 5,3. Hur ska det gå? Ja, då kan jag söka bostadsbidrag utan att behöva sälja av. Men om jag får en större utgift, glasögon, tänder, då får jag gå tillbaka till socialbyrån och begära tid hos mina gamla kollegor. Och då kan jag få ekonomiskt bistånd, men det är behovsprövat. Så då måste jag sälja av. Jag kan varken ha bil eller bostadsrätt om jag ska få den hjälpen. Det här är alltså en fullständig katastrof. Och det pågår nu och det kommer att accelerera för varje årskull utav kvinnor som går ut nu. Och sen kommer männen som har varit arbetslösa. Och sen kommer människor som inte har hunnit samla ihop så mycket för man kom hit sent i livet. Det är ett katastrofalt pensionssystem som vi måste ändra på. Så när vi kommer in och får lite telefoner och ringa med så ska vi starta ett pensionsuppror. För nu måste vi höja rösten här alltså för att ändra på detta. Och vi vill naturligtvis höja garantipensionen så vi kommer upp i åtminstone det som är EUs fattigdomsgräns. Och då ska den upp till 10 800. Vi vill värdesäkra pensionerna och vi vill ha en helt annan beräkningsgrund. Förut hade man 30 år som man kunde plocka ut de 15 bästa. Då kunde kvinnor välja bort vårdår. Men nu säger vi att det kanske är rimligt att ha 20 år. För vi har på ett arbetsliv på 40. För att vi kanske vill och måste göra andra saker än bara vara på jobbet. Hela tiden. Idag blir det ju, det blir liksom straff så fort du lämnar jobbet. Du ska helst börja jobba när du är 16. Du ska gärna ha några masterutbildningar och lite utlandserfarenhet. Sen ska du gå in i ett yrke som har bra löneutveckling. Och sen ska du inte gå hem förrän du är 70. Om du nu har överlevt. Då får du en trygg pension. Va? Det är groteskt. Fråga de här partierna som står här. Hur tänkte de? Vi pratar med Gudrun Schyman här på Expressens valscen på Sergels torg i Stockholm. Gudrun, du stod bara ett stenkast härifrån för några timmar sedan och det samlades lika mycket människor då som nu. Då pratade du dig varm om varför Sverige inte ska satsa på försvaret. Ja, jag kan göra det. Oj, ja, förlåt, igen. Men jag tänker så här, hur orolig är du när du märker till exempel Vladimir Putins framfart? Ja, jag är orolig för att det blir en ny våldsspiral som kommer att ödelägga väldigt många människors liv. Nu verkar det ju inte så. Nu verkar det som det har inträdit någon form av vapenvila där. Men jag ser ju hur våldet biter sig fast i våra samhällen och ställer till tragedier på alla nivåer i vårt samhälle. Och vi har ett gigantiskt problem med detta. Vi har ett stort våldsproblem. Och det visar sig. Och det kommer som en följd av att det finns fortfarande de här gamla idéerna om att män, att vara man, det är att beskydda kvinnor och barn. Och det är också att beskydda
territorier med vapen i hand. Det är ju det som är själva basen för militarismen och nationalismen. Och den här idén om att män ska vara bärare av våld får katastrofala konsekvenser på alla nivåer i vårt samhälle. Det handlar om våld i nära relationer som börjar med kärlek och passion, men som kan utveckla mönster av kontroll från en mans sida. Och det kan också innebära hot om våld och utlöst våld. Och det här är ett gigantiskt problem i våra samhällen. Det finns ju statistik på allt. Tittar vi på brottsrubriken misshandel så handlar det om 28 000 anmälningar per år. Och då ska man multiplicera det med 4, säger kvinnojourerna och polisen. Det handlar alltså om över 100 000 situationer varje år i vårt samhälle som kan få rubriken misshandel. Och det handlar om att en man har fått för sig att han ska kontrollera en kvinnas liv. Det kan vara, och det här tar ju 17 kvinnor dör varje år. Hundratusentals kvinnor får sina liv fullständigt söndertrasade. Många barn växer upp med våldstrauman som ställer till det i livet. Det kan handla om våld i namn av heder. Familjer, släkter som anser sig ha rätt att kontrollera en ung människas sexualitet. En ung kvinnas eller en ung mans. Och som för att upprätthålla sin position i någon hierarki hotar om våld och utlöser våld. Det kan leda till mord. Det kan handla om våldet män och män emellan i våra samhällen som är väldigt omfattande. I namn av dominans, konkurrens, revir så ser vi ju ett allt mer väpnat våld, gängbråk i våra storstäder. Vi ser också det inom idrotten, vilket lag är störst, bäst och vackrast, det kan man slåss om. Det tog en mans liv i Helsingborg för ett halvår sedan. Och vi ser våldet i de internationella relationerna där stormakter anser sig ha rätt att med hot om våld och utlöst våld kontrollera territorier, naturtillgångar eller ett öppet hav som i relationen Ryssland, Krim, Ukraina. Och då är det militärt våld. Men våldet har alltid samma syfte, kontroll. Oavsett om det är en kvinnas liv, en ung människas sexualitet, ett revir i en storstad eller ett territorium någonstans på jorden. Och de här sambanden måste vi våga se. De syns väldigt tydligt dessutom. Där många militära konflikter har som en ingrediens att också skända kvinnors kroppar. För att på det sättet tillfoga fienden nederlag. Sambanden är otroligt uppenbara. Och då kan vi inte tala om det ena i termer av kvinnofrågor. Och det andra i termer av försvarspolitik. Utan då måste vi våga utmana hela idén med våldet. Och med militarismen. Och med nationalismen. Och då menar vi att Sverige ska gå i förväg. Vi menar att dels vi måste ta in kunskapen som Världshälsoorganisationen ger oss. När de säger att det globala kriget mot kvinnorna skördar fler dödsoffer än någon militär aktion eller någon epidemi någonsin har skördat. FNs organ för utplånande av mäns våld mot kvinnor uppmanar sina medlemsländer, och vi är ett, att rusta ner militärt och rusta upp en säkerhetspolitik för människor. I de internationella relationerna skulle det betyda att Sverige istället för att vara en aggressiv vapenexportör som numera har riktat in sig och sälja högteknologiska plan till allt fattigare länder, JAS till Sydafrika, JAS till Brasilien och högteknologi till i princip bara diktaturer, Saudiarabien och Kina. Istället för det så skulle Sverige vara gå före för att bygga upp fredsinstitut i världen. Där man har early warning system som visar på vad en konflikt kommer att blossa upp nästa gång. Det är så svårt att veta. Och sen ska man vara där tidigt med det som faktiskt kan undanröja konflikterna och hoten. Nämligen demokratibygge, diplomati, mänskliga dialoger och humanitära bistånd. Det som vanligtvis kommer efter kriget tycker vi ska komma före. Vi måste våga ta det civilisatoriska klivet att vi utmönstrar våldet i alla nivåer. Vi kommer aldrig komma åt det annars. Men att ha ett försvar behöver ju inte nödvändigtvis betyda att det förhoppningsvis då inte blir våld. Är inte naivt att tro att vi inte behöver ett försvar för att undvika våldet? Nej, det har aldrig varit så att något försvar har undvikit något våld. Och om Putin skulle få för sig att han skulle ta Sverige. Det är ju fullständigt paranoida föreställningar. Talade man om såna här saker ute i det civila skulle man väl få en diagnos, antar jag. Om man satte sig själv i mitten och allting runt omkring var hot. Man gör ju så på varenda försvarsstab runt om i världen. Men om det nu skulle vara så, vad skulle vi göra då?
Ja, vi har väl ingen möjlighet att bygga upp ett militärt försvar som skulle hindra Ryssland. Eller USA för den delen. Men nu vill vi de ska vara här ändå. De behöver ju inte ens kriga. Nu ska ju de få tillträde här. Tycker ju regeringen. Det är ju inte klokt, va? Här bjuder man in liksom. Det är ju ett sätt att göra. Men jag menar, det är väl ingen som tror att Sverige skulle kunna försvara sig militärt. Va? Tänk på saken. Förstår ni, hur många av oss i det här landet blir tryggare av att vi befäster Gotland och bestyckar JAS-planen? Det kostar mycket pengar. Vi kan använda det till någonting betydligt bättre. Det håller inte det här. Det är gammalt, unket tänkande från en svunnen tid. Militarismen ställer till med oerhörda problem i hela världen. Det är de högteknologiska rika länderna som framställer allt mer avancerade vapensystem där man själv inte behöver delta, som ska krängas ut till allt fattigare länder som behöver bygga upp stabila demokratier. Det är vanvett detta. Och det ligger enorma ekonomiska intressen bakom detta, som detta. Hela det militärindustriella komplexet som vi måste våga utmana. För att vi har helt andra utmaningar i världen. Det är ju militarismen som driver fram flyktingströmmarna. Det är ju alltså det är upp- och nedvända världen. Och det krävs lite mod, men man måste någon gång säga som det är. När det gäller det här. Sen får ju de här männen som vill leka med krigsmaskiner, de får väl hålla sig någon annanstans. Alltså vi kan inte... Ja, jag tycker allvarligt talat. När man tänker efter, hur många av er som står här tror på fullt allvar att om vi utsattes för en militär invasion från Ryssland, skulle vi då klara det med militär? Vad ska vi ha då? Vi måste rösta. Va? Tror du det? Vi måste gå med i NATO, säger du. Ja, för vi kommer inte klara det själva. Nej, då kommer ju den frågan på posten. Det är därför man har öppnat dörren. Nu har vi ju bjudit in. För att, och vad tänker man ska hända då? Vad ska NATO komma hit med för att möta vad då? Vad blir det kvar av oss här då? Oj, vad vi blev säkra, hörru. Vi blev ju för fan en stridslinje. Ursäkta att jag svor, det var inte alls meningen. Men jag hetsar upp mig om de här frågorna. Jag gillar att du hetsar upp dig. Någonting som också är värt att hetsa upp sig för är journalisten David Isaak. Vi ställer den frågan till alla som gästar oss här på scenen. Han har nu suttit fängslad i nästan 13 år i Eritrea. Vad bör Sverige göra? Ja, om det gick att säga lätt så skulle ju många ha sagt det redan innan jag sa det. Det är ju otroligt svårt. Nu spekuleras ju om att den här diplomaten har blivit utvisad. Kan det vara ett steg på något sätt? Eller hemskickad heter det väl. Men jag tycker det är väldigt, väldigt svårt. Det gäller ju bara att ligga på alla sätt och vis. Från högsta regeringsnivå ner till minsta gräsrotsgrupp. Det finns ingenting annat än att ständigt, ständigt påtala detta. Oerhörda brott mot en människas rätt till frihet.